Frida heter jag och du och jag ska träna mage och rygg tillsammans. Hitta din nivå. Hela vägen upp i en sit-up och sen bromsar du ner. Gå ut, slut, för nu ska du gå undan. Kom med mig. Håll! Och starkare är vi nu än vad vi var för en liten stund sedan. Fantastiskt bra jobbat. Jag hoppas att vi ses igen snart.